Dagens gäst, Ida, handlar om musik, är både kompositör och musiker av en sort som inte vill veta av några genrebegränsningar. Det handlar om cellisten, basisten och arrangören Svante Henrysson. Han framträder tillsammans med många andra stora svenska musiker, från Ann-Sofie von Otter till Martin Fröst och Yngwie Malmsteen, vars band han spelade under en period. Och Svante Henrysson har kommit hit för att spela för oss. Han börjar med att improvisera på cellon. Tack Svante och välkommen. Tack. Det är verkligen något alldeles speciellt att höra musik som improviseras i ögonblicket. Hur improviserat var det här? Hur helt. Överlagt? Alltså egentligen för dem som kanske hörde det, så det var en blues egentligen. Form, fast på cello så kanske man inte omedelbart känner igen den. Men det var det. Var det en blues som du improviserade över? Alltså, ja, alltså det är den typiska, den klassiska bluesformen, den 12-takters bluesen alltså. Men du, här spelar du cello och så har du med dig elbasen och så kontrabas också. Vilket är närmast hjärtat för dig av de här instrumenten?
Det faktiskt, jag har försökt komma fram till det själv, för att jag skulle vilja kanske fokusera mer på ett instrument än vad jag gör nu för tiden. Men jag kan faktiskt inte säga vilket det är, utan alla tre. Du älskar dem alla lika mycket? Alla lika mycket. Ja. Men hur var det när du födde i Umeå och uppvuxen där, stämmer det? Ja. Ja. Vad var det du började spela då? Elbas. Vad elbas? Fast jag ville egentligen först spela kontrabas. Men jag tror att det var att jag var i den åldern när man gärna ville vara lite så här, smälta in och vara lite som alla andra, lite tuff, så där, lite cool. Och just vid den tiden så var inte kontrabas ett särskilt hippt instrument, som det har blivit idag igen. Men varje jazzmusiker som kom till Umeås jazzfestival hade med sig elbasister på den tiden. Alltså kontrabas var helt ute. Mm. Så du vågade inte satsa på det här dinosaurien? Ja, jag bara kände inte för det. Mm. Och förmodligen var jag lite styrd av i den tanken. Men redan efter vad var det, 2 år av elbasspel så började jag med kontrabas. Så att det dröjde inte så länge. Och gick det parallellt sen där att du spelade båda? Ja. Och det har jag alltid gjort. Men hur är det? Är du klassiskt utbildad? Ja. Mm. Fast jag gjorde processen ganska kort. Så att jag hoppade ju av studierna för att jag helt enkelt började spela i Oslos filharmoniska orkester. Jag fick det jobbet när jag var halvvägs genom studierna, så att jag hoppade av. Hur långt hann du i studierna då? Jag hann gå på musikhögskolan i 2 år. Så att sen tog jag också ett ledigt år från filharmonin i Oslo och studerade lite i Prag också. Mm. Mm. Men det var inte särskilt mycket. Mm. Så här i efterhand, är du glad eller ledsen att du avbröt dina studier? Glad skulle jag säga. Alltså, du var klar där? Ja, jag tror nog att det var rätt. Alltså det är klart att en examen är alltid bra att ha, men jag har aldrig någonsin behövt min examen, än så länge i alla fall. Mm. Du är ju rätt på något sätt rebellisk när du spelar. Man känner att när du spelar cello här, du behandlar den lite som en gitarr och kanske lite som kontrabas också. Ja, alltså som cellist är jag ju helt självlärd. Du har gjort som ett experiment kan man säga. Att se vad som händer när man inte går den traditionella vägen med lektioner och så, utan låta sig påverkas på andra sätt. Så det är ett experiment, men så kul. Men kontrabas, där är ju så att säga lärd enligt den klassiska traditionen med allt vad det innebär och så. Och ja, jag tycker det är intressant med den. Och elbasen då är ju ett väldigt nytt instrument i musikhistorien, och det har liksom fortfarande inte funnit sin riktiga, det har inte stelnat på samma sätt som äldre instrument har gjort, utan det är fortfarande väldigt många olika spelstilar som existerar parallellt och som fortfarande utvecklas. Det är roligt. Så att det korsbefruktar varandra rätt mycket, det här gamla månghundraåriga instrumentet och så det här väldigt nya formbara. På något vis så allt smälter ihop till slut. Så jag skulle nog säga att de här tre instrumenten som jag har spelat nu större delen av mitt liv, de har liksom blivit ett på något vis. Det är liksom tre utväxter av samma idé. Man har ju lite olika möjligheter bara. Men det är lite grann tonomfånget och lite grann det här med stråken som då inte existerar på elbasen. Men i övrigt så har man väldigt många gemensamma nämnare också. Du, det här Oslo filharmoniska orkester, ja, där satt du. Och sen så gjorde du ett hopp och spelade hårdrock ett tag. Det var ett ganska drastiskt lättkast också. Ja, det kändes ju som att det var en slags revolt mot den där ganska formella världen som jag hade varit då, ända sedan jag var tonåring. Liksom. Mm. Att göra tvärtom och bryta mot alla de där formella traditionsbundna reglerna. Trivdes du inte i symfoniorkestern? Alltså inte så mycket, för att jag, det som är liksom hela vitsen för mig med att spela musik, det är att hitta på toner, vare sig det är i stunden då, som improviserande eller komponerande, där man mer sitter på sin kamera och liksom räknar ut det så att säga, i förväg. Men att inte hitta på toner, så att säga, att mitt jobb då i symfoniorkester gick inte ut på att hitta på toner, utan det gick ut på att framföra redan påhittade toner. Det är inte så intressant för mig. Så att
jag slutade ju där då, efter ett tag. Du kände dig förbunden helt enkelt? Ja, faktiskt. Sen var det en enormt bra skola musikaliskt att spela med de här fantastiska musikerna, dirigenterna och de här stora verken. Och få lära känna dem inifrån. Så det var ju absolut inte bortkastad tid på något sätt. Det var ett, jag brukar känna som att det var som en förlängning av mina studier. Kan man säga. Istället för att gå på musikskolan så jobbade jag i symfoniorkester. Och sen då Yngwie Malmsteen, hur hamnade du med honom? Ja, det var ju då provspelning faktiskt. Visste du att du ville jobba med honom? Alltså jag var ju fan av honom. Jag var i några såna hårdrocksband som jag lyssnade på under min tid i symfoniorkestern. Och han var en av dem faktiskt. Och sen att jag blev uppringd av hans management var det väl. Det var ju helt fantastiskt tyckte jag. De hade ju hört talas om mig via andra musiker som spelar hårdrock i Sverige. Mm. Du måste ju ändå ha varit en främmande fågel i det sammanhanget, eller? Ja, jo, men nu är grejen i den att Yngwie Malmsteen, han har ju... Hans kännetecken är ju faktiskt att han blandar in klassisk musik i hårdrocken. Så det passade ju mig rätt bra på sätt och vis. Alltså. Jag kände ju till alla de där styckena av Bach och Vivaldi och allt som han håller på med, mixtra med där. Och det var kul. Så du kunde vara med och... Det passade mig rätt bra. Ja. Bidra med din kunskap. Ja. Jag tycker det var fantastiskt att se en liksom ett naturbarn rent man ska säga musikteoretiskt eller så att som Yngwie, alltså Yngwie är ju en ingenjörsmusiker och han har ju ingen skolning. Han är ju helt självlärd och kan inte noter, men alltså hur han närmar sig den musiken som då har funnits i så många hundra år. Och det jag tycker är fascinerande att se att det blir något helt eget utav det. Och han som klassiska musiker kan bara drömma om alltså, att få till det där. För man är väldigt mycket skolad inom klassisk musik så har man samtidigt som man lär sig mycket så stänger man faktiskt också en del dörrar alltså, som det kan vara besvärligt att öppna igen. Liksom. Det är de här naturliga, man säger, gehörsmässiga sakerna. Det fria flödet. Ja. Jag såg ett program om violinisten Maxim Vengerov i våras som har en enorm internationell karriär men hade bestämt sig för att ta en paus för att lära sig spela, improvisera och spela jazzfiol. Och gick på skola i Paris också för att göra det. Wow. Men aldrig i sitt liv, aldrig under hela sin studietid hade fått improvisera. Nej. Just det. Varför är det så vattentäta skott emellan? Ja... Det är ju en lång tradition inom till exempel fiolspel eller överhuvudtaget de klassiska musikinstrumenten. De har ju så lång historia och det har utarbetats efter mycket trial and error som man kommit fram till att det här är det mest effektiva sättet att lära sig spela på. Så här gör man. Alltså till slut blir det så en rigid form. Hur man ska lära sig, vad man ska studera för etyder. Ja, rent tekniskt hur man ska spela alltså. Så att det känns som att det finns inte så mycket plats för egna idéer längre. Det har gått för långt och dit har inte de moderna instrumenten hunnit ännu och det tycker jag är lite fascinerande som elgitarr, elbas och så vidare. Men det är helt enkelt den så effektiv tror jag. Struktur, hur man lär sig spela fiol eller cello. Så att improvisationen känns som att den inte har någon plats. Den är liksom för ineffektiv. Eller, man lär sig inte enligt regelboken. Utan tar man ett kliv utanför regelboken så blir det genast, hamnar man i ett slags osäkert land. Som inte passar så bra i den här världen. Det är lite farligt. Jag intervjuade en annan musiker som du har jobbat med, Joakim Milder, som berättade hur skräckslagen han var inför att spela noterad musik och vilken rampfeber han hade och hur fri han kände sig när han fick improvisera. Att de liksom släppte all den där oron och barockmusik, när han fick spela barockmusik som ju är improviserad. Alltså man går tillbaka så många sekler. Ja, just det. Alltså jag tror att det hela kan också ha sin rot i hur man började spela. Jag hade en väldigt tur för att jag hade en lärare på elbas i kommunala musikskolan som bara kunde noter. Han kunde inte improvisera. Det var min smala lycka för att
mina två första år då, när jag lärde mig spela instrumentet, så spelade jag då för honom efter noter. Samtidigt som jag var med i ett källarband på min skola, där vi spelade absolut utan noter. Och de här grejerna var helt parallella för mig. Så att inget han så att säga ta över och bli det främsta. Om man har, för jag menar, har man spelat 5 år på gehör och sen börjar spela efter noter. Eller tvärtom, 5 år efter noter sen börjar spela på gehör. Då kommer det alltid att kännas som att det liksom tar emot lite. Och att det är lite svårare. Att man inte är lika fri på det andra sättet. Så det, var min tur så att säga. Enkido heter ditt debutalbum, ja, där du spelar akustisk cello och det är kör och det är röster och det är förstärkt också. Ja. Och det här är en mytisk figur som går långt tillbaka. Vad står han för? Ja, det är det vilda, otämjda. Alltså, jag bara snubblar över Gilgamesh-eposet som han förekommer i, då, den här Enkido. Och jag tycker det, av en slump så tycker jag det passar ju väldigt bra, för att jag, det är min önskan att jag vill komma ifrån det här polerade och ska man säga det kontrollerade av instrumentet, och jag vill befria instrumentet liksom. Komma bort från det där tvångströjorna liksom. Och vara mer vild i förhållande till instrumentet, och därför passade titeln Enkido ganska bra. När du arrangerar musik så ofta väldigt, väldigt personliga arrangemang. Du har arrangerat musik på julskivor med Ann-Sofie von Otter och Benny Anderssons låtar. Mikael Samuelsson, ganska väldigt personliga ära. Bellman med Bach-inslag och Taube som låter som McCartney. Men det känns inte så otroligt stilsäkert. Hur vet du åt vilket håll du ska dra en sån där riktig klassiker? Sådär? Det är en utmaning. Alltså, det är svårt att beskriva, men jag försöker att inte... Det ska låta krystat. Jag måste liksom, det är nästan som en form av meditation eller någonting. När jag liksom får någonting på skrivbordet och det här ska arrangeras, så måste jag liksom på något vis slappna av och se vad det är. Vad har jag för grundmaterial? Sen har jag ofta en fördel att jag är ganska, har ganska dåligt minne så där för repertoaren och liksom för versioner som... Jag har liksom aldrig någon koll på att så här brukar man göra den låten. Du kan radera det på något sätt. Liksom, jag har liksom bara inte i mig. Så att jag har någon slags, jag är som ett, ofta som ett bara blankt papper. Jag får noterna liksom, eller någon inspelning. Och det är liksom första gången jag hör eller ser låten. Så att det är till och med en stor fördel när man arrangerar, tror jag. Jag är ganska, har inte så mycket fördomar om låtarna. Men sätter du dig ner och resonerar då med Ann-Sofie von Otter eller Mikael Samuelsson om att så här eller så här skulle du kunna låta, eller den här kvaliteten vi vill lyfta fram, eller ska låta på det ena eller andra sättet? Ofta vet de lite grann vad de ger sig in på när de frågar mig, så att säga. Så att de vet ungefär vad de har väntat sig. Men det är klart att jag skriver speciellt för den och den sångaren. Alltså... Och tänker på det hela tiden medan jag arrangerar. Det spelar ju roll också. Och vill gärna utmana dem lite. Kanske sätta dem inför liksom i någon sammanhang som är lite ovant för dem. Tycker jag är roligt. Se vad roligt som att, händer. Roligt att se folk utvecklas. Om man kan bidra till det, så det är det roligt som finns. Jag läste att Ann-Sofie von Otter, hon skulle göra en konsert med dig i Konserthuset för några år sedan med jazzinslag, och sa att utan Svante Henriksson skulle jag inte våga göra det. det är kul. Hon känner så. Alltså, jag har ju den specialiteten att jag kan språket som klassiska musiker använder sinsemellan. Och jag kan även språket som jazzmusiker och som rockmusiker använder. Alltså det är olika. Jag har faktiskt funderat någon gång borde man sätta ner och skriva en ordlista. För att de här genrerna skulle förstå varandra bättre. Vad man kallar olika musikaliska fenomen, de har olika ord. Och det är väldigt viktigt liksom att
förstå. Kan du ge något exempel? Om man säger gå fram mot den tonen på klassisk språk, då betyder det öka lite på rockspråk. Alltså, det kanske var dåligt exempel. Men det finns sådana synonymer. Mm. Och det underlättar väldigt, väldigt mycket om att ha de här glosorna i sig och veta vad de står för. Mm. Underlättar väldigt mycket när man ska jobba med gränsöverskridande musik. Mm. Med musiker från olika håll. Ja. Annars blir det väldigt lätt språkförbistring och massa missförstånd. Ja, ja. Du har också skrivit stora konserter för dina instrument, för basen och cellon. Vad sysselsätter dig just nu? Just nu så ska jag på turné med en norsk pianist som heter Tord Gustavsen. Vi ska spela trio. Piano, cello, trummor. Och vad är det för genre? Det är jazz. Mm. Han är en stor norsk jazzstjärna, liksom, europeisk jazzstjärna från Norge. Det är väldigt spännande. Och så ska vi på turné, jag och Ann-Sofie och 7 andra musiker till Asien. Och jag arrangerar det mesta av musiken på den turnén också. Så det sitter jag och jobbar med just nu. Vad har ni för tema där? Det är julkonserter. Ja. Och det är svensk folkmusik. Och det är även traditionella amerikanska jullåtar och sånt där. Mm. Lite av varje. Ja, sen håller jag på och skriver ett stycke blues faktiskt, för cello. Nu, just det. Det kanske var därför jag spelade blues. Jag tänkte inte på det själv, men jag håller på att skriva ett solosvit för cello där en blues är en del av den sviten. Mm. Det håller jag på med just precis nu. Ja. Ja, vad kul. Någon nämnde Jaco Pastorio, att du håller på med. Det är också ett projekt som det var min första idol. Precis när det är alltså en amerikansk elbasist som dog ung, som revolutionerade hela elbasspelet. Och man kallar honom för Jimi Hendrix av elbas då, så att säga. Han inte göra så mycket innan han liksom försvann in en slags alkohol- och narkotikatöcken. Mm. Men innan dess gjorde han några av de mest fantastiska skivor som har satt djupa spår liksom i elbasspelets historia. Och allra mest i mitt faktiskt. Så jag har under många år hållit mig undan honom för att jag tyckte jag känt mig för påverkat. Men nu har jag faktiskt tagit tag i det och går igenom alla mina gamla transkriptioner och så tänker ge ut det där och kanske göra en konsert också där jag spelar hans musik. Mm. Och det är ett kärt projekt för det är liksom min första, det började när jag var 14 år med de här, när jag mötte hans musik första gången. Ja. Kul. Du ska avsluta med att spela just elbas för oss. Det. Mm. Och det blir det också en improvisation? Eller? Ja, det tror jag det blir. Ja. Tack så jättemycket. Tack. Thank you.
Thank you.